Nu kommer den. Ja, nu, alltså, helt makalöst fantastisk liten träkrubba som lilla rådjuret valsades in på. Ja, det var fint. Ett baktråg som jag har slipat upp och fixat i ordning. Ja, så. Vi börjar snacka lite tävling först här nu. Så kan du... Nej, vi tar maten först. Maten först. Grånstekt panko, körvelrot och så är det friterad turslav och grönkål med lite lingon som man äser på. I såsen så är det lever, hjärta från rådjuret och salmbär. Och så är det med torr cider och äpplebalsamvinäger. Balsamvinäger. Mm. Så det är lite juice då. Så ska vi se. Vill du smaka själv? Ja, det kan jag. Den har jag aldrig ätit förut. Ja, du har testat den här. Den är lite, en helt ny grej vi har hittat här på mässan. Här är ju någonting som också går lite trendigt här i år. Det är att man använder lav. Två lavar. Mm. Vad är skillnaden på de här lavarna? Turslaven är ju en sån som växer ut efter ytan på träden. Eller på stenar eller sånt, som breder ut sig. Medan fönsterlaven är en sån klassisk vitmossa liksom. Den man la i fönstret för, man skulle täta. Precis. Den äter vi nu. Mm, det är gott. Och sen även granskott har du här. Vad har du gjort med dem? 2-2-3 lag. 2-2-3. Det är nya nu. Ja. 2-2-3. Det är gott. Och sen så... Fan, det var ju gott. Ja. Välja. Fan, jag hade tur idag. Vad duktig du är. Ja, vad du... Ja. Men jag gör så gott jag kan. Ja. Sen har vi den här rödkålspurén. Hur har du gjort den? Så... Jag kokar, mörkokar rödkålen i risvinäger och smör och lite brunfarin, salt. Mm. Så reducerar ner det till nästan helt torrt, så den är jättemjuk. Så purerar med lite extra smör för att balansera upp syran och sen smakar med salt. Det ser skit. Det var väldigt gott. Ja. Så väldigt hög syra, men med lite äpple och så lite äpple i botten så har jag en vattenmelonrättika upp också. Jaha, du berättar om det, en vattenmelonrättika? Vattenmelonrättika, den är samma släkte som rädisan och rättikan. Och den växer som en majrova. Och så är den helt... den ser ut som vattenmelon inte. Den är rosa och krispig. God. Så den, ja, det är gott. Jättekul att se att du använder rödkålen. Att den kan få en liten renässans efter jul. Ja, jag tycker rödkål är jättebra. Absolut. Rödkål är väldigt gott. David, vi har inte så här jättemycket tid. Men vi vill ändå höra hyfsat snabbt hur ditt tänk var när du fick reda på kungskrabba Helle. För kungskrabba Helle så känner jag ganska så skön känsla faktiskt. Det var någonting som man har jobbat med innan. Finns ju oändligt många tekniker man kan göra med det och väldigt roligt att jobba med. Väldigt fina råvaror. Sen så att det var odlad Helle blir lite annorlunda, va? Så att man fick ju testa sig fram. Men det är väldigt, väldigt bra. Vad är den största skillnaden känner du på odlad? Rent krasstet så är det väl att det kan vara varierande så mycket från fisk till fisk. Att den kan vara ganska så olik i texturen. Okay, smaken är ganska samma, men texturen kan vara mjuk eller hård eller fast. Eller, sådär, va? Men rådjuret var fantastiskt roligt. Ja. Slutligen, är du nöjd med din dag här? Väldigt, väldigt nöjd. Är det någonting du känner att det här hade jag... Kunde ha haft en fungerande klocka, kan jag tycka. Ja, jag såg att det var lite mörk i blicken där. Men vi hoppas att det funkar ändå för att vi... Ja, du fick ju den tiden du skulle. Så ja, att, nej, nu var det ju rätt. Jag tycker att jag ska vara superstolt över din insats idag. Väldigt god mat vi har fått av David Lundqvist. En stor applåd. David är färdig först av alla dagar.